faster as we shift to overdrive. And everything goes rushing. Jag vet hur du ska göra. Jag har inte göra det då. Du vet vad det är. Ja, faktiskt. Ska du få chansa på att det är... Jävligt bra för oss. Ja, det är för mycket. Vi skulle ha någonting att stappa i. Ja, fy fan, Danne. Men fint blir det. Det blir jävligt bra det här. En stycke pinjong. Yes. Ser ut så här. Ja. Passa på medan det finns tid. Precis. Vad är det? Vatten på oss. Jag vill ha natten på oss, Jimmy. Det kommer man inte att göra nu. Vad är synd det? Är det här stoppet? Ja, vad fan. Hur går det? Men...